Vad är ChatGPT? Det ska vi ta reda på idag. Tänk dig att du går i skolan. Du har fått en uppgift att skriva en summering om det kalla kriget. Du kan såklart gå in på Google och söka efter informationen och läsa lite på Wikipedia. Men det är fortfarande du själv som måste ta informationen, skriva summeringen med dina egna ord. Det är fortfarande du själv som måste göra det hårda arbetet. Men tänk om det fanns ett enklare sätt. Tänk om en AI kunde göra det här åt dig. Och det gör det nu. Välkommen till ChatGPT. Kan du skriva en summering om det kalla kriget? Det som händer just nu sker i realtid. Vad du ser är en AI som summerar det kalla kriget åt mig. Och efter cirka en minut har jag en kort summering framför mig. Men vad är ChatGPT för något? Det är en chatbot-teknologi och det är det mest avancerade AI-verktyget för textgenerering som finns just nu. ChatGPT står för Generative Pre-trained Transformer och den här kan användas för att svara på frågor, skriva fiktiva historier, låttexter, dikter. Den kan även programmera med bland annat Python, JavaScript, C++ och Java. Du kan be den läsa en text och summera texten åt dig och mycket, mycket mer. ChatGPT är baserad på den allra senaste tekniken inom naturlig språkbehandling och maskininlärning. Det är fascinerande för den kan ge svar på ens frågor som känns väldigt naturliga och mänskliga. ChatGPT är skapat av OpenAI som är ett ideellt forskningsbolag med inriktning på AI, grundat av Elon Musk, Sam Altman, Greg Brockman, Ilya Sutskever och Wojciech Zaremba. Målet är att utveckla och använda AI för att lösa viktiga samhällsproblem samt att göra AI-teknologi tillgänglig för alla. Den här versionen av ChatGPT kallas för ChatGPT 3.5-serien och är den mest avancerade versionen hittills. GPT 1 släpptes 2018 och var tränad med 7000 opublicerade böcker och den modellen hade 117 miljoner parametrar. GPT 2 släpptes november 2019 och var tränad på 40 GB av text från över 8 miljoner olika dokument. Den modellen hade 1,5 miljarder parametrar, ungefär 10 gånger mer än GPT 1. GPT 3 släpptes till allmänheten den 30 november 2022 och är tränad med 45 terabyte av text med flera miljarder olika ord och meningar från källor som Common Crawl, Webtext 2, Books 1 och 2 och Wikipedia och har över 175 miljarder olika parametrar, alltså cirka 100 gånger mer än GPT 2. Okej, men för att förklara det här med parametrar på ett enklare sätt. Ju fler parametrar, desto mer komplexa mönster och sammanhang kan den lära sig och desto bättre kan den skriva mer precis och naturlig text så att det låter som att det är en människa som skriver. Det tog Facebook 2 år att få 1 miljon användare. För ChatGPT 3 tog det endast 5 dagar. Det är otroligt att det går att skriva på svenska till den och få svar tillbaka på svenska. Men det är inte alltid 100% korrekt och ibland blir det stavfel eller fel grammatik. Okej, men då vet vi lite om vad ChatGPT är, vem som har skapat den och hur avancerad den är. Men vad ska man ha den till? Ja, det beror alldeles på vad man vill ha hjälp med. Du kan använda den som en sökmotor, fast istället för att få fram en massa hemsidor som du måste läsa igenom så får du istället svaret direkt på din fråga. Men den kan även användas inom andra områden, till exempel medicinsk rådgivning. ChatGPT kan tränas för att svara på frågor om hälsa och medicin och hjälpa människor att få råd och information om sjukdomar och behandlingar. Den kan användas inom utbildning,
för att skapa läroplaner, frågeformulär eller att svara på frågor från elever, även rättning av prov och läxor. Den kan även användas inom finansiell rådgivning för att svara på frågor om investeringar, pensionsplanering och skatt. Kreativt skrivande. Den kan användas för att generera text för romaner, noveller eller skämt. Även inom teknisk support kan den användas för att svara på frågor om tekniska produkter och hjälpa användare med problemlösning. Men även inom juridisk rådgivning. Den kan tränas att svara på frågor om lagar och rättsfall och hjälpa människor att förstå deras rättigheter och skyldigheter. Och det här är faktiskt inte mina egna spekulationer, utan jag frågade faktiskt ChatGPT vad för yrken som den kan användas inom. Det finns oändliga möjligheter med det här verktyget. Men som i allt annat så finns det ju också en rad etiska konsekvenser att ta hänsyn till. En väldigt massa olika jobb som människor gör kommer att tas över helt av AI. Ta till exempel jobbet som copywriter, eller reklamskribent som det också kallas. Där går arbetet ut på att formulera idéer och texter i en reklam på ett sätt som väcker intresset för den som tittar eller läser. Varför betala någon för det när du kan bara be en AI att göra det? Faktum är, låt oss testa det nu. Skriv en fascinerande och intresseväckande reklamtext som handlar om ett vitamintillskott. Välkommen till en ny era av hälsa och välbefinnande. Med vårt ultimata vitamintillskott kan du få alla de näringsämnen du behöver för att må bättre än någonsin tidigare. Vårt unika komplex av vitaminer och mineraler är speciellt utformat för att ge dig en boost av energi, öka ditt immunförsvar och hjälpa dig att hålla dig frisk. Så om du vill känna dig piggare, starkare och mer vital, prova vårt vitamintillskott idag. Det är helt otroligt egentligen. Den här texten tog den en minut att skriva. Och den här texten är ju såklart väldigt enkel. Men ChatGPT fungerar på ett sånt sätt att ju mer detaljerad beskrivning du vill att den ska generera, desto bättre outputs kommer du att få. Låt oss testa något annat. Skriv ett tal som Ulf Kristersson, där han gör mycket liknelser med frukter och tacos i talet. Ulf ska även avsluta sitt tal med ett skämt som är kopplat till Sverige. Får vi se om det här går ens. Ja, nu skriver den för fullt här. Okej, jag ska läsa upp vad den skrev till er. Kära vänner, idag vill jag jämföra Sveriges ekonomi med en fruktkorg. Liksom en fruktkorg så är vår ekonomi full av olika sorters frukt. Vi har våra stabila bananer som symboliserar de starka företagen i vårt land. Vi har våra saftiga apelsiner som symboliserar den växande serviceindustrin. Och vi har våra färska jordgubbar som symboliserar den innovativa och entreprenöriella andan i Sverige. Men precis som en fruktkorg kan ha sina skrumpna äpplen, så har vår ekonomi också utmaningar. Vi måste fortsätta arbeta hårt för att skapa fler jobb och förbättra levnadsstandarden för alla svenskar. Men nu till det roliga. När det kommer till ekonomi så är det viktigt att ha en balans. Precis som en god taco. En balans mellan sås, fyllning och tortillan. Och precis som en god taco är svår att göra, så är det svårt att skapa en bra ekonomi. Men jag lovar er, vi kommer fortsätta att arbeta hårt för att göra det bästa taco-Sverige vi kan. Men det räcker med snack om ekonomi. Låt mig avsluta med ett litet skämt. Varför är Sverige som en kakburk? För det finns alltid plats för mer skatt. En annan sak som är fascinerande med ChatGPT är att den kommer ihåg vad du har skrivit innan och kan referera tillbaka till det vid ett senare skede om du frågar den om det. Och det är helt gratis att testa. Skolor och universitet kommer nog att få stora utmaningar nu med att veta om en elev har skrivit sin uppsats själv eller om en AI har gjort det. Det ryktas nu om att ChatGPT-4 kommer att släppas senare i år, och den, enligt rykten, ska vara 500 gånger mer kraftfull
än ChatGPT-3. Vi får se hur det här utvecklar sig. Jag vet inte riktigt hur jag ska avsluta den här videon, så jag låter ChatGPT göra det. Skriv ett inspirerande avslut på en YouTube-video som handlar om ChatGPT. ChatGPT är en imponerande teknologi som öppnar upp möjligheter för människor att interagera med datorer på ett mer naturligt sätt. Tänk på allt den här modellen kan göra för att underlätta våra dagliga uppgifter, för att skapa mer engagerande innehåll och för att hjälpa till att lösa svåra problem. Låt oss fortsätta att utforska och utnyttja dess fulla potential för att skapa en bättre framtid tillsammans. Tack för att du har tittat.